Ska vi börja med såsen? Börja med den. Jag tar en liten sked. Ja. Det är verklig skillnad på rätterna, det måste vi säga. Så det är helt klart. Jag håller definitivt med om att såserna betyder mycket då. Det kan slå 10-20 poäng på såsbalansen per jurymedlem och det blir väldigt mycket poäng i slutändan. Marcus har en väldigt kraftig, reducerad, väldigt fyllig apelsinsås med mycket, mycket apelsinsmak. Apelsinskal som han har strimlat ner, kokt innan, fått lite mildare apelsinsmak men ändå en stor mängd. Sen tillsammans med de här bröstskivorna så har han då serverat det sista han hade kvar i såsen och det är lite lårköttet som han har kört ner lite grann som en konfi kan man säga. Nästan stekt på lite grann. Också trevlig kombination, motsats till varandra. En köttdetalj som är lite sådär mör och krämig och god på alla sätt och vis. Och sen så något som är lite krispigare och har en annan textur. Det är också intressant som en motsats. Absolut. Och det här då är lite vinägerpulvret här på låren. Gör ju att man får en liten syra från från vinägen som balanserar bra det här feta i anklåret. Här har vi också ett exempel på hur det blir när man använder ankfettet i potatisen. Ett riktigt krispigt riktigt krispig utsida och en krämig och mjuk och härlig insida. Very classic. Ja, men det är härligt garnityr. Hög smak. Så det viktiga är att alla garnityren och alla delar på tallriken står för sig själv. Det måste smaka någonting när man smakar det fristående. Och när man sen blandar ihop allting så måste den kombinationen också funka. Ja, igen gott. Löken har Marcus gröpt ur, gjort en lökpuré, sprittat tillbaka och lite ost i den. Du har tagit din halva eller? Ät du, jag är nöjd. Jättegott är det. Det är väldigt långa, härliga recept som vi får av de tävlande. Han har valt att hålla spetskålen rätt neutral. Den är bara kokt. Spetskål har ju en väldigt fin och mild smak i sig själv. Lagom sälta. Vilket då balanserar kraften i potatisen och den här apelsinstyrkan i såsen. Sen samma här, bra stekt kött. Krispigt fint skinn. Härlig färg på köttet. Det finns ingen av dessa finalisterna som kommer misslyckas med köttet. Nej. De har övat så många gånger, de vet exakt temperaturerna. Skillnaden är, som vi nämnde tidigare, 53-59 grader innetemperatur. Men innetemperaturen den varierar väldigt mycket beroende på vilken ugnstemperatur eller koktemperatur man har. Så att resultatet är det som räknas givetvis. Så. Gott igen. Saftigt, härligt kött. Ja. Fint, bra kombinationen. Väldigt tydlig apelsinsmak.